Energimyndigheten anställde en miljöaktivist på en säkerhetsklassad tjänst och Trafikverket slank ur ledartröjan när det var snökaos. Kan vi lita på staten? Sånt ska vi prata om idag. Ni lyssnar på 23 minuter, en politikpodd från nyhetsmagasinet Fokus. Som vanligt med den politiska chefredaktören Johan Hakelius. Hej Johan! Hej där! Och mig, Cecilia Garme. I 23 minuter har vi varje gång en noga utvald gäst och denna gång är det Bo Rothstein, professor i statskunskap. Du är också grundare av institutet Quality of Government som forskar över hela världen faktiskt om hur man skapar och vidmakthåller god statlig förvaltning. Välkommen hit! Tack! Vi ska strax prata om fallet med aktivisten på Energimyndigheten som Fokus har avslöjat och om andra händelser i den statliga förvaltningen som har väckt uppseende. Men om man ändå börjar i en bredare bild. Bosse, du har forskat om förvaltningsproblem i 40 år. Vad är hemligheten bakom välfungerande samhällen? Det är faktiskt en slags grundnorm som den offentliga förvaltningen bygger på som man kan definiera som opartiskhet. Alltså att man ska inte gynna sig själv, sina närmaste, sitt politiska parti. Man ska naturligtvis inte ta mutor utan man ska liksom följa de lagar och förordningar och implementera dem. Det finns ett gammalt vackert ord på svenska för detta, oväld heter det. Mm. Är det här bara en fråga för moderna demokratier? Man undrar ju vad det förflutna har spelat för roll här. Ja, det är klart att det här har tagit lång tid att etablera. Det kan man säga, det börjar i Nordvästeuropa runt 1850 och sen så utvecklas det. Alltså går man tillbaka till början på 1800-talet så var Sverige korrupt, kanske inte på en nigeriansk men väl på en albansk nivå kan man säga. Men det intressanta är att om man följer historien, alltså ända bak till de gamla grekerna som vi ser då över, så finns den här idén kvar, alltså att man opponerar sig mot tjänstemän som bedriver en partisk verksamhet där de gynnar sig själv, sin klan, sitt parti, sitt företag. Alltså man har en idé om att det ska finnas en allmänhandlare. Det här går liksom tillbaka till hur långt som helst. Så tankegången finns ungefär som tankegången att man ska inte stjäla eller sådana saker. Mm, jag tänker på Sparta. Till exempel, där fick alla en lika stor bit jord och alla män skulle äta samma mat. Man ska inte förväxla opartiskhet med exakt jämlikhet och lika behandling, utan det är själva implementeringen av den offentliga politiken som det här träffar in. Du kan ha tämligen ojämlika samhällen ekonomiskt. Som vi till exempel har blivit, men där huvuddelen av den offentliga förvaltningen ändå opererar efter de här principerna. Att jag ska inte ta mutor, jag ska inte förfördela, jag ska inte bara gynna dem som tillhör mitt parti eller min grupp eller min etniska klick eller vad det nu är för någonting. I nutiden då, om staten visserligen är en rättsstat men samtidigt slarvig och försumlig, det skadar väl också tilliten? Absolut. Alltså det skadar tilliten på två dimensioner. Dels naturligtvis att man litar mindre på myndigheter. Men man börjar också lita mindre på andra människor i sådana samhällen. Man kan sammanfatta det här. Och här har vi faktiskt väldigt tunga belägg för att det gamla kinesiska ordspråket förmodligen är korrekt. Fisken ruttnar från huvudet ner. Ja, det är ett dräpande uttryck. Johan, kan du sammanfatta för oss fallet med aktivisterna på Energimyndigheten som Fokus har gjort avslöjanden om? Ja, det är inte så svårt att förklara. Det är en person som har blivit anställd för att ansvara för vår beredskapssäkerhet när det gäller gasleveranser till Sverige. Och den här personen då, hon har varit aktiv i Extinction Rebellion som är en ganska militant del av klimatrörelsen. Jobbet är säkerhetsklassat och hon har prövats för det här och antingen har man då missat hennes aktiviteter här eller så har man sett mellan fingrarna när det gäller dem. Oavsett vilket så har det blivit ett orimligt resultat. Vad är din analys då av det här fallet?
Alltså jag skulle vilja lyfta ett steg. Jag tycker det här fallet är ju väldigt spektakulärt och intressant. Men jag skulle vilja stiga upp ett steg och närma mig, kanske inte nå riktigt Bos enorma höjder. Men i alla fall närma mig honom lite grann i höjd. Alltså jag tycker att jag ser åtminstone två stycken förändringar i svensk förvaltning där det här kan vara ett exempel på det ena av dem. Alltså det ena är någon slags överbyråkratisering och delvis då handlingsförlamning som verkar komma ur att man ska fylla i så vansinnigt mycket formulär och göra så vansinnigt mycket formalia att man faktiskt tappar lite grann sin huvuduppgift. Man missar liksom vad som är relevant och vad proportionerna. Den andra grejen som jag tycker man märker är att sen åtminstone 80-talet så tycker jag det har skett en politisering av förvaltningen. Och det är intressant att vi pratar om det här begreppet oväld. Alltså, jag pratade med en kamrat som är gammal i gamet när det gäller statsförvaltning. Han säger att han beskriver det som att vi i stort sett har genomfört ministerstyre, det vill säga det politiska påverkan på förvaltningen har blivit mycket starkare, men utan ministeransvar. Och det där tycker jag är intressant. Och det handlar till exempel om att generaldirektörens roll har blivit mindre självständig och så. Fokus har fortsatt med avslöjanden kring Energimyndigheten, så kan man lita på opartiskheten när så många som hanterar viktiga uppgifter har en och samma partipolitiska engagemang? I det allra senaste artikeln så framgår att remissvaren från Energimyndigheten har skrivits av en tidigare riksdagsledamot som inte har tagit hänsyn till konkurrenskraft och försörjningstrygghet, bara till ekologi, trots att alla dessa aspekter enligt myndighetens instruktion ska vägas in. Vad säger du om det här, Bo Rothstein? Ja, delvis håller jag med. Alltså, vi har, även om man ska säga internationellt jämförande, så ligger Sverige väldigt väl till om man jämför de här sakerna med opartiskhet och rättsstat och icke-korruption och så vidare. Och även svenska folket ger i undersökningar myndigheterna rätt höga betyg. Till min stora överraskning, det är myndighet som får högst betyg i Sverige av befolkningen är Skatteverket. Och när jag berättar detta för mina amerikanska kollegor så tror de att jag hittar på. Alltså. Men det har ju skett, och jag har skrivit en del om detta, vi har ju fått en delvis ny typ av myndigheter på sina håll som är mer aktivistiska. Alltså som inte har att implementera den politik som riksdag och regering har bestämt, utan som snarare fungerar som en slags lobbygrupper mot det politiska systemet. Tidigare hade vi Glesbygdsverket, Djurrättsmyndigheten, alla de här ombudsmännen, vi har Jämställdhetsmyndigheten och så vidare. Och de fungerar ju mera som, kan man säga, lobbygrupper mot det politiska systemet, därför att det finns inte så mycket som det politiska systemet kan ge dem att genomföra. Med en alludering på en nu bortglömd gammal marxist så har jag kallat dem för ideologiska statsapparater. Alltså. Policyprofessionella är väl ett annat ord du har använt? Ja, alltså, fast det är mer alla de som arbetar som politiska sekreterare, politiskt sakkunniga. Där ser man ju också en rätt stark ökning. Vi ser också i kommunerna och i regionerna en ny yrkeskategori som växer sig, och de har alla titeln strateger. Alltså de är miljöstrateger, jämställdhetsstrateger, uthållighetsstrateger, och de fungerar väldigt mycket som politiska pådrivare. Och alltså i någon mån så tänker vi att det politiska systemet ska vara så att det finns en folkopinion, den kanaliseras av partier och intressegrupper och fria intellektuella, den kommer till riksdagen, riksdagen ska fatta ett beslut efter med regeringen och så ska detta implementeras. Så det snurrar liksom med sols i våra figurer. Men med det här systemet så börjar liksom politiken snurrar åt andra hållet. Alltså, man kan ju ha en enkel idé om demokrati. Staten ska göra som folket vill. Men här vänder man ju lite upp och ner på det och säger, nu ska folket göra som staten vill. Alltså. Ja, jag kommer att tänka på valet 1976 när den borgerliga regeringen, den första på 44 år, klev in i myndigheten Regeringskansliet och möttes av, citat, en skog av röda nålar. Här verkar det vara en helt andra färger i trafikljuset då på Energimyndigheten. Men det är väl också sådana här saker som handlar om att myndigheterna inte riktigt har koll. De känner inte till riktigt sina säkerhetsuppgifter och de känner inte alltid till ens vad de har för
ansvar. Det har ju blivit tydligt i andra fall, till exempel 2017. Ja. Där faktiskt två ministrar fick lämna, och om man går till Riksrevisionen så avslöjar de, om inte dagligen så i alla fall väldigt ofta, osäkerhet och okunnighet om ansvar. Johan, hur problematiskt är det? Ja, det är mycket problematiskt, och jag tror att alltså en del av det kan man ju kanske göra någonting åt ganska lätt. Andra saker kanske är svårare att göra någonting åt. Alltså jag tänker lite grann på när jag hör Bo prata här, att politiken har ju blivit ledande på ett annat sätt än förut. Alltså nu menar jag inte att den leder samhällsutvecklingen, för den är väldigt reaktiv. Men den har blivit, hamnat i centrum mycket mer. Och det har att göra med att offentligheten går så mycket snabbare. Alltså vi brukar prata om att ibland att det kan vara problem för demokratin att fungera, därför att demokratin kräver sin tid, och när allting offentligt går så snabbt så blir det liksom ett problem. Men det här är ju ännu mer sant, skulle jag säga, för förvaltningen. Alltså när får förvaltningarna arbetsro? När allting hela tiden så att säga stöts och blöts politiskt och ska hanteras politiskt och diskuteras politiskt. Och det är det också som, det är väl, jag tror att det här som Bo är inne på, alla de här samordnarna och de som är i någon mening politiska tjänster i stor utsträckning, de har tillkommit som någon slags försvar från myndigheterna. Liksom, att de måste sitta på sin egen arsenal av politiska trixare för att liksom kunna ta sig fram i den här nya snabba världen vi har. Och det där kanske är svårt att göra någonting åt. Men sen tror jag att det finns ganska mycket andra saker som man kan göra någonting åt. I grund och botten så tror jag egentligen att det handlar just om det här, om fokus. Om att det handlar alltid om fokus, ja. Jag säger proportioner då istället. Va? Att man förstår vad som är ens viktiga huvuduppgifter och som trots allt är sidosaker. Men om man å ena sidan då har mer politiskt aktiva tjänstemän som ska vara opartiska i kombination med att regeringen blir svagare i sin styrning, det borde inte vara några goda nyheter, Bo? Nej, det är det ju inte. En sak som ju har hänt är det som en kollega till mig har kallat utvärderingsmonstret. Alltså, många offentliga verksamheter har sådana väldigt stora krav på sig att ständigt redovisa och dokumentera vad man har gjort, inte minst i skolan och sjukvården. Så att det blir viktigare att fylla i blanketterna rätt än att faktiskt fokusera på kärnverksamheten, att vårda patienter eller undervisa elever. Sen är det självklart att det sker alltid misstag i sådana här jättestora operationer. Alltså en perfekt förvaltning som inte gör några misstag är väl lika sällsynt som ett land utan kriminalitet. Det kommer vi inte se. Nej, det kom ju nyligen en utredning om kaoset på E22 där Trafikverket enligt denna utredning inte liksom tog ledartröjan. De borde till och med, anser utredningen, ha tittat på SMHI och förutsatt vädret och flyttat sina bandvagnar redan på nyårsdagen. Den där utredningen kommer man säkert kunna använda och läsa i många år framöver, för den är ganska innehållsrik. Men jag tror ju att det finns en del saker här som knyter an till det här som jag var inne på tidigare. Nämligen att det finns en bristande självständighet hos myndigheterna nu. Alltså förr i tiden, om jag förstår saken rätt, så hade motsvarigheten då till Trafikverket, heter det numera, va? Sina egna akutstyrkor så att säga, som kunde rycka ut och se till att den här typen, vid sådana här extremtillfällen, att man var på bollen väldigt tidigt. Och sen kunde man kalla in alla andra entreprenörer och sådär, va? Det verkar man inte ha längre. Det verkar finnas en brist på självständig initiativförmåga. Inte bara att förplanera, utan också att man har tagit bort de resurser man behöver för att kunna agera snabbt och självständigt. Och i ett sånt här läge som på E22 så är det uppenbart, det förstår man ju av den här utredningen, att problemet uppstår när man inte lyckas åtgärda problemet precis i början. För när det väl är kört där i början, då är det kört liksom. Då tar det lång tid. Alla aktörer trodde att Trafikverket hade ledartröjan utom Trafikverket. Ja, praktiskt va? Att Bo Rothstein, hur slapp, senfärdig eller slarvig får en myndighet vara egentligen? Vad är det som är värst för tilliten? Är det slarv eller senfärdighet, eller är det när det förekommer mera regelrätt korruption?
Det senare är mycket mer allvarligt. Vi har ju rätt mycket överseende med misstag. Alltså det är uppsåt, alltså att man uppsåtligen inte gör det som man ska. Men vi har ju ett exempel från pandemin som jag tycker är rätt talande. Där regionerna som ju myndighet blockerade testningen i lång tid. Vi kom ju igång med testningen väldigt sent. Va? Och det kan man ju liksom se som... Man kan ju säga pandemin som att landet blivit invaderat och av en fientlig armé, och så bestämmer sig överbefälhavaren om ett resolut motanfall vid dagen X, tidpunkten Y. Order går ut till regementsbefälhavarna, 21 stycken. Men en tredjedel säger, nej, vi har inte fått tillräckligt med anslag, så vi vill inte vara med om det här motanfallet. Och den andra tredjedelen säger, nej, vi har sån här just-in-time production, så vi har inte hjälmar och skydds. Utrustning till våra soldater. Alltså, så kan man inte ha det i ett land va, när det inträffar den här typen av katastrofer. Johan, vad säger du? Nej, men jag tror att det ligger mycket i det där. Jag tror att det handlar om att alltså, en annat sånt där spår som är intressant att följa upp här är ju, man kan anknyta lite grann till vad sociologen Hans L. Zetterberg brukade skriva om, han som en gång i tiden brukade kallas för moderat husideolog. Va? Han var ju sociolog i grunden. Han talade mycket om samhällets olika sfärer. Och vikten av att varje sfär, då, det finns ekonomi, det finns politik, det finns religion och så vidare, universitet. Att varje sfär har liksom sin logik och sitt språk och sina egna bevekelsegrunder. Och det vi kan se lite grann när Bono till exempel pratar om det här med just-in-time-produktion och sånt där, det är ju det att många myndigheter som ju det så att säga, egentligen tillhör en helt annan sfär har marknadiserats på ett konstigt sätt. Alltså. Man har liksom misstagit vilken sfär man tillhör och tror att modernitet är att härma näringslivet. Och då får man ju den här typen av problem när man ställs inför akuta katastrofer, stora eller små, oavsett om det handlar om covid eller E22. Nej, jag kan bara hålla med den här idén om olika sfärer. Jag har ju också lyft fram av känd amerikansk filosof på vänsterkanten Michael Walls, som just pekar på att de moraliska normer som gäller på marknaden gäller inte självklart inom familjen och gäller inte inom de ideella rörelserna och gäller naturligtvis inte inom staten heller. Alltså, som professor ska jag ju liksom inte sälja examina till de som betalar bäst. Va? Men jag får lov att sälja mitt hus till den som betalar bäst. Jag måste kunna skilja på de här två rollerna helt enkelt. Ja. Ett annat fall som har varit uppmärksammat nu är ett fall på Länsstyrelsen i Stockholm där landshövdingen Anna Kinberg Batra anställde en kompis. Och tjänsten bara var utlyst på en lapp i receptionen. Vad blir effekten av det? Ja, det är ju mycket olyckligt när man agerar på det där sättet. Det strider ju mot faktiskt grundlagens principer om saklighet, opartiskhet och likhet inför lagen. Jag kan inte riktigt förstå att en rutinerad politiker som hon kan nedlåta sig till något sånt här. Det är faktiskt rätt så obegripligt. Nu förstår jag att rättsligt så kan hon komma undan därför att det var bara en korttidstjänst och så. Men principiellt är det ju ändå helt uppåt väggarna. Ja, men jag tycker också det är fullständigt obegripligt. Det är också obegripligt i den här meningen att det finns liksom ingen överensstämmelse mellan vad hon kan vinna på det här och vad hon själv både förlorar och vilken skada hon gör mot systemet. Alltså det finns ingen proportionalitet i det här. Att göra en sån här sak, kostnaden för det är så otroligt stor och vinsten är så otroligt minimal. Men detta är något som går igen i väldigt många såna här korruptionshärvor och med korruption liknande verksamheter. Folk är obegripligt beredda att sälja ut sin integritet för väldigt små saker. Jag kan inte förstå det. Hur illa till ligger vi då? Du har ju skrivit mycket om detta och de svenska myndigheterna. Det är ju inte bara Skatteverket som har goda betyg. Alltså generellt så ligger vi ju, om man jämför med andra länder, väldigt bra till. Tillsammans med de övriga nordiska länderna. Och vi jämför ju också regioner i Europa och där ser vi också att vi ligger bra till. Vi ställer frågor om korruption, lika behandling och kompetens och så vidare. Och även när man frågar svenska folket, man ställer ju två typer av frågor. Det ena är förtroende, har du förtroende för sjukvården? Men man ställer också numera en lite bättre fråga från SOM-institutet i Göteborg, nämligen det som på engelska kallas job performance, alltså hur bra tycker du att den här myndigheten fungerar? Och då ser man några intressanta saker. De flesta myndigheter klarar sig rätt väl. De ligger på plus. Va? Men det finns två myndigheter som år efter år kommer dåligt ut. Det är Migrationsverket och Arbetsförmedlingen.
Vad beror det på? Ja, det kan ju också bero på att de har väldigt svåra uppgifter. Alltså, de ska ju värdera varje enskilt fall utifrån sina specifika förutsättningar. Och där finns ju alltid misstankar om att saker och ting inte har gått korrekt till. Man kan jämföra med barnbidragen där alla får samma, så att säga. Men det är också intressant att det inte är så att det ligger liksom i svenska befolkningens DNA att generellt lita på alla myndigheter. Man gör rätt tydliga distinktioner mellan olika myndigheter. Så några ligger i toppen, Skatteverket, Polisen, sjukvården som jag menar nämnde innan. Och andra ligger i mitten, Försäkringskassan och sådär. Och sen är det några som ligger riktigt illa till. Va? Så det finns inte någon sån här generell blåhögdhet i den svenska befolkningen att man litar på alla myndigheter. Det gör man inte. Är de dömda att vara jumbo hela tiden, Migrationsverket och Arbetsförmedlingen och några till som ligger i botten? Ingen är dömd till detta. Man kan jämföra med Skatteverket. Vi har i och för sig inte data som går tillbaka så långt, men många minns ju Gunnar Myrdals boket Folk och fifflare, som han gav ut på 70-talet när vi hade ett skattesystem som läckte som ett sål. Man kunde göra massa konstiga avdrag och så. Och då ändrar sig ju Skatteverket i sin policy. Man ska bli en serviceorganisation, man ska förenkla, man ska göra det mycket svårare att göra konstiga avdrag. Och där är de ju nu, va? Mm. Johan, du får sista ordet i den här diskussionen. Ja, det där med Skatteverket är faktiskt intressant, för att det är nog just det att man har förenklat och gjort, man gör så mycket av jobbet åt deklaranterna, till skillnad från USA där alla måste ha en revisor för övertaget att kunna deklarera. Så det är nog ett svar på den frågan, men jag tror att vi behöver se över hur våra myndigheter och offentliga organisationer fungerar, för jag tror att det är ganska många av de här principerna som börjar färda i glömska som vi talade om i början. Det var 23 minuter för denna gång. Nästa vecka är Fokuspodden tillbaka med Nina Solomin och gäster. Vill du höra mer och läsa mer från Fokus, bland annat allt som Johan Akelius skriver, gå in på www.fokus.se/prenumerera, så blir vi glada. 23 minuter är tillbaka den 3 maj. Vi hörs!